Vi behövde ju som avslutning på en lång seminariedag med en stor grupp människor någonting som gav energi och som vi, där vi kände att det behövdes lite, vad ska man säga, ja, lite spänst och spänning i någon form av rolig övning, fast rolig är lite fel begrepp då. Och då trodde vi nog att Tilt skulle kunna erbjuda en mer spännande och spänstig övning kanske. För att det är utmanande, jag lär mig nya saker om samhället och för att jag tror att jag kan påverka samhället också genom att föra in kultur och konst. Jag tänker att det som blir den största överraskningen och det som jag bär med mig mest, och det tror jag nästan alla i gruppen gör, det var just att konfronteras med hur lite man vet om hur man ska bedöma mats kvalitet. Liksom. Det är en förlorad kunskap egentligen hur man känner, duktar, smakar på mat för att kunna avgöra om den är bra eller dålig. Det är någonting som jag tar med mig. Mm. Min kunde jobbar ju med att tänka kring hållbarhet i samhället och en viktig faktor det är mat. Så det var mat som vi fokuserade på utifrån så konstnärligt, teoretiskt och estetiska perspektiv kan man säga. Ett konkret resultat rent praktiskt är att grupper människor som var med var nöjda med övningen och liksom gick därifrån och kände att de har varit med om något spännande och att det blev en bra avslutning av dagen egentligen. Det är väl ett konkret resultat som har att göra med syftet. 30 konkreta både recept, strukturer och forskningsmetoder, men och framförallt också samhörighet i gruppen. Jo, men jag tror att om man vill göra någonting, nu har vi ju inte gjort så många, vi har bara gjort den här övningen till. Men om man vill göra någonting som både är levandegörande eller är en bra gruppövning. Och samtidigt är beredd på att det kan vara spännande och lite utmanande, så var det här en väldigt bra övning. Men man kanske ska vara beredd på att det är, åtminstone i vårt fall, var ett tema som verkligen är utmanande också. Och kanske att, jag tänker så här efteråt, att kanske att man skulle låta det temat få ha ett större utrymme i ett seminarium, så att man kanske efteråt också skulle kunna tala om erfarenheterna av det som vi var med om. Det hade vi inte utrymme för i programmet och det kanske var lite synd faktiskt. Men mer konstnärer in i processen och kontinuerligare kontakt med konstnärer